så börja med att prata lite svenska med varandra. Det är bra att sitta med en kompis som inte talar samma språk. Om ni kan. Jag kommer om några minuter. Jag ska bara hjälpa dig med testet. Du har penna? Okej. Okay. Du kan lägga din mobil i lådan där. Tack. Och sen ska jag ge lite information om idag och nästa vecka. Varför lådan där? Varför lådan? Lådan. Ja, varför lådan? Lådan där. Lådan där. Lådan där. Där på bordet. Samma. Subjekt eller lådan? Lådan där. Nej, jag ska skriva. Ja, du kan lägga mobilen i lådan. Där. Vi kan titta på den tillsammans. Diskutera subjekt, verb, tid, kanske plats, bla bla bla. Okej, okay? Objekt, så kommer jag sen. Lådan. Lådan. Ja, vi pratar om det sen. Jag kommer snart. Ja, vi kan följa med. Titta på den här. Kan du komma fram? Ja. Och så visa vad är subjekt. Finns det verb? Objekt. Och du kan ta den om du vill. Okay. Varsågod. Du kan lägga mobilen i lådan där. Det är subjekt, hjälpverb, huvudverb. Ja, objekt. Och det är också objekt nästan i lådan. Ja, och så är det lådan plats. Det kan man säga också. Där också. Och där är ju plats, eller hur? Ja. Så egentligen är det plats. Det är plats alltihopa. Ja. Precis, inte objekt som jag sa. Jättebra. Ni kan grammatik så bra. Men kan jag säga så här då? Du kan lägga mobilen i lådan. Är det okej? Okay? Där. Ja, det är okej. Jag vill bara visa. Inte lådan där, inte lådan där. Lådan där. Ja, visst. Där. Här. Där. Eller hur? Nu ska jag ge lite information. Det var ju det jag sa. Grupp 2C är en ganska stor grupp. Här går också många elever som både arbetar och studerar, eller hur? Så vi ska dela gruppen i 2C. Vi ska ha 1C och 2C. Elever som ska börja 1C har jag pratat med redan, så ni vet. Och det är för att 1C blir liten grupp och 2C blir lite större. Så från nästa vecka kommer du att gå i 1C och du går i 1C också. Och flera andra klasskompisar, du går också i 1C. Flera klasskompisar också går i 1C. Men jag har pratat redan med alla. Så om jag inte pratade med dig, då vet du att du går i 2C. Förstår ni? Mm. Ja. Också Abdelkadir och Nigasi går i Abdul Salam, Mohammed Sahin, Gendungshu, eftersom de både arbetar och studerar. Har ni frågor? Inte förstår, jag förstår. Okej. Okay. Och jag är lärare i 2C. Tre dagar i veckan. Och Marcella är lärare i 1C. Så jag har 2C på måndagar, tisdagar, fredagar. Okej. Okay. Så jag kan skriva det här. Och sen får ni en ny lärare på torsdagar.
lärare Frida. Så det blir bra. Ni känner ju Frida. Så det här betyder ju måndag, ni vet, må. Anna, och det här gäller ju för 2C då. Tisdag, Anna. Onsdag, det är ju studiepass. Då har ni ju liksom alla lärare. Det blir olika lärare. Det är ju nivåtest. Och kapiteltest och studiepass och bla bla bla, ni vet. Torsdag. Fredag. Och fredag. Anna, så det blir bra, tror jag. Idag kommer Frida klockan 9. Och hon har lektion en timme idag med er. Sen kommer jag tillbaka. För idag är lite special. Det är torsdag, men Frida ska göra test med olika elever. Så hon är en timme idag. Så jag har ett C, en, två, tre dagar. Jag ska också ha introduktion, SFI intro. Varför? Varför intro? Eller varför? Då lärar intro. Ja, intro också. Så SFI 2 och intro. Vi jobbar mycket. Nej, jag jobbar samma timmar. Alla lärare jobbar samma timmar. Så det. Vad betyder change i svenska? Ändrar. Varför ändrar vi? Jag ska förklara. Försöka. Kurs. Ett C är ny grupp här på SFI, eller hur? Jo, det är samma. Ja, ett C, två C, det är samma. C är C. Samma nivåtest, alltså samma nationella prov, det är samma. Samma. Och därför behöver vi SFI, behöver en SFI behöver en lärare för kurs 1C, eller hur? Men vi ger bara 5 lärare. Det är Eva, Susanne, Frida, Marcella och Anna, jag, eller hur? Därför får vi byta. Marcella förut ett år var introlärare. Nu går hon från intro till 1C. Vem ska ha intro? Då blir det problem, eller hur? Med introduktion. Så lärare Anna får ta lite intro och lite 2C. Det är för att hitta lärare för ny grupp. Därför är det. Men 2C och 1C, det är samma. Men den blir kanske liten grupp, kanske 10 elever. Och den blir lite större, kanske 18-20 elever. Samma plan. Ja, det är samma plan. Ja, det är samma. Visst. Det är inte skillnad med det. Har ni frågor om det? Nej. Okay. Jag vet att många elever nu sitter och tänker, nivåtest, var det bra eller inte bra? Men ni känner stress, eller hur? Men jag kan börja prata lite nu, men ni sitter inte bara och vänta. Ni tar fram studiehäftet. Förstår ni studiehäftet? Och titta med din kompis. Titta på verben. Är alla verb... Jaha. Nej, inte jag heller. Jag får hämta. Jag får hämta på rasten. Kontrollera att du skrev verb preteritum och futurum korrekt. Om du inte vet 100%,
så kolla verben på lexin. Förstår ni lexin? I mobilen eller dator, samma. Du kan kontrollera verben på lexin om en kompis inte förstår lexin. Prata med varandra, okej? Okay? Ja, den är bra, men lexin är bättre. Använd lexin. En. Ja, jag ska hämta sen. Ja, för jag lämnade sista till Bader. Jag ska hämta till dig sen. Ja. Kolla, egentligen kolla är samma som kontrollera. Check. Control. Okej. Okay. Så jag ska prata lite test. Några elever har problem att hitta lexin, eller hur? Så idag efter lunch lägger jag länk på It's Learning, tror ni? Så att ni kan klick gå direkt. Så ni inte behöver söka. Ja, det är, jag ska göra det på eftermiddag. Hittar ni? Nej, men titta på mobilen. Hittar du? Men vi tittar lite tillsammans. Vi tittar på första ordet är uppfostrar, eller hur? Mm. Jag skrev fel. Va? Nej. Men det är bättre. Absolut. Här finns information om första ordet uppfostrar. Vi vet att det är ett verb, eller hur? Jag tror jag stänger lite. De har rast. Vi har också snart. Och här finns information om ordet. Jag har inte översatt, här är bara information på svenska. Här kan man se hur man uttalar. Här kan ni lyssna på ordet. Se om det fungerar. Men om ni lyssnar på er dator, då fungerar det. Så ni kan lyssna på alla ord. Och det är jättebra om ni inte vet hur man läser ordet. Här står om det är verb eller substantiv eller adjektiv. Ni kan alltid se det här. Här ser ni igen att uppfostra. Vad är det för form? Infinitiv. Infinitiv, bra. Det är ju den som ni har med ska uppfostra. Så ni kan se infinitiv på lexin. Nummer två, den här är alltid preteritum. Ni kan alltid hitta korrekt preteritum på lexin nummer två. Här finns förklaring. Här finns några exempel. De har uppfostrat fyra barn. Här kan ni ibland få idé för mening. Alltså hur använder man ordet bra? Därför tänker jag att lexin är jättebra för elever på SFI. Vi kan titta på, någon av er skrev underbar. Vi
Vi ser underbar och vi kan lyssna och vi här står adj, vad betyder adjektiv. Det? Adjektiv. Eller hur, adjektiv, okej, vi förstår adjektiv. Och vi får formerna också, en underbar flicka, ett underbart barn, många underbara vänner. Och här finns exempel hur man kan använda en underbar människa, en underbar vårdag. Det är underbart att vara hemma igen. Mm. It's wonderful. Men jag lägger länk så att ni kan titta hemma idag lite mer på det. Vi ska titta lite på It's Learning. Och ni kan också gå in på It's Learning, okej, allihopa. Och vi går in på kurs 2C. Kan jag låna din dator eftersom min är inte bra? Det visar så mycket. Nej, men du kan ta det. Kan jag låna den? Absolut. Tack. Jag tänkte att det är det där bak eller? Det är det. Här bak tror jag, va? Nu är vi inne på 2C. Och när ni kommer in först ser det ut så här, eller hur? Står det Anna Engren, 9 augusti, information. Och det är ju det här igen, va? Läxor till vecka 33, men jag menar 34. Det står här på It's Learning, går långt ner på sidan. Där står händelser. Så vi går långt ner då. Och här står ju händelser och här är läxan för vecka 34. Och ni måste gå in varje dag och titta på läxor exakt. Jag ser att några elever använder inte It's Learning. Jag är lärare, jag kan kontrollera på It's Learning. Vem går in på It's Learning? Hur många minuter är ni på It's Learning? Förstår ni? Skolan lämnar dator för att ni ska studera på It's Learning. Inte 5 minuter, inte 10 minuter. Förstår ni? Det är viktigt att ni använder It's Learning. Och jag vet att skolan tar tillbaka dator om elever inte använder dator. Förstår ni? Då får ni använda bara egen mobil. Men elev som lånar dator från skolan, ni måste vara inne och studera på It's Learning. Men vad kan man göra på It's Learning? Jo, man kan läsa om läxorna, för måndag är ju förbi, tisdagen. Det är ju också färdigt, ni vet, det var ju texten Oprah Winfrey. Du läser och lyssnar. När du lyssnar måste du lyssna på It's Learning, eller hur? Och så var det ordlistan, tråkigt berömd. Ni vet, vi gjorde ju test på det, eller hur? Och studiehäfte, bisatser, det var ju tis. Här står repetera ordföljd, huvudsats och bisats på arabiska, huvudsats och bisats arabiska. Då klickar du där, klick, klick, för att komma till lektion för att repetera ordföljd. Vi kan testa den och se. Och jag tror man får klicka där också. Nu kommer det inte ljud på min, tror jag. Men hemma klickar ni och lyssnar. Och här är han. Huvudsats, bisats, ma eller inte. Och inte. هي أداة النحو. إذا طلعنا بأول جملة من لاقي في عنا هون A hungry for هون أت إنت فرقست بمشي. هاي الجملة
مكونه من جملتين رئيسيتين. Jag tänker att det är en bra service för elever som pratar arabiska. Vi har inte bara, vi har på svenska, arabiska, lite på engelska, men vi har inte på thailändska eftersom vi inte har lärare som talar thailändska. Vi har inte på albanska, så ni får använda svenska då. Ja, men det är bra. Nej, okej. Vi går ner här på läxan igen då. Så om du inte lyssnade på det på arabiska eller på svenska, gå hem och lyssna hemma. Varje lektion tar kanske 5 minuter. Du kan lyssna, stoppa, tänka, lyssna, stoppa, tänka. Och öva hemma. Eftersom ni behöver huvudsats och bisats för SFI C, eller hur? Och sen står det här, översätt alla verb till, och skriv presens preteritum futurum. Så jag tänker att det gör elever hemma, eller hur? Med lexin. Och läxa till onsdag. Lär dig orden för handlar om till utnyttjar. Skriv ord i en mening. Och det var lite svårt kanske för er. Gå hem och gör det med lexin. Okej? Okay? Vi kan göra alla dem hemma idag med lexin och öva. Läxa till torsdag. Här gjorde jag lite fel. Här står, du berättar hela texten Oprah Winfrey. Titta på tankekartan och ordlistan. Här är tankekartan. Jag glömde lämna till er. Men ni får den nu. Det här är tankekarta. Okej? Okay. En, två, tre, fyra, fem. Efter dig så får ni kolla. Varsågod, jag tror att det är mål. Kolla. Här är tankekartan. Och det kan du ge en mark också. Ja. Du får inte färdigt. Så här står ju, du berättar hela texten om Oprah Winfrey. Du tittar på ordlistan och tankekartan. Inte texten, bara dem. Du tittar och du berättar hemma högt. Ensamma hemma många gånger. Här, ja visst, du måste läsa den också. Här ser ni ju läxorna, eller hur? Och jag ska ta fram tankekartan. Här har ni tankekartan och ni förstår att ni börjar ju här med nummer 1, eller hur? Så, föddes Oprah Winfrey i Mississippi. Precis. Ja, vet. Och ni kan titta också på ordlistan. Uppfostrar. De var unga för att de kunde inte uppfostra henne, kanske.
Så tittar ni på nummer 2. Så ni förstår, ni tänker hemma, Oprah Winfreys farföräldrar, farmor, farfar, kanske hon bodde hos farmor och farfar. De bodde i ett enkelt hus. Och eller hur? Nej, de hade inte vatten inne. Och så tänker ni, vatten rinnande. De hade inte rinnande vatten inne. Det finns. Så det här är för er att göra hemma idag. Ni skulle gjort till idag, men till imorgon, okej? Okay? Så idag, ni tränar mycket på det, för imorgon ska ni berätta om Oprah Winfrey och vi ska bara ha det och kanske ordlistan, okej? Okay? Och det är för att träna tala. Det är också för att träna ord i en mening, eller hur, som du sa. Det är det. Så jag tänker, ni kan inte göra det 5 minuter, eller hur? Kanske 30 minuter, 35, 40 minuter. Alltså det tar tid. Vi går tillbaka till... Nu går vi till fredag. Vad är det för läxa till fredag? Ja, först repetera alla ord i ordlistan. Test. Och sen du lär dig om adjektiv. Du vet, en fin flicka, ett fint barn, många fina vänner. Fin, fin, fina, stor, stort, stora. Ni kan lyssna på lektion på svenska och på arabiska. Du kan också läsa i mål 1 på sidan 176. Test. Okej? Okay. Ni ska också göra den och detta Winfrey imorgon. Okej? Okay. Och det betyder att ni måste planera för att studera kanske 2 timmar, kanske 2,5, kanske 3 timmar. Så efter lunch åker ni hem och ni äter lunch hemma kanske. Kanske promenerar ni lite eller vilar lite. Samma som lärarna, vi äter lunch nu. Vi ibland promenerar vi tillsammans. Sen 1 börjar vi arbeta igen till 4:30. Ni måste tänka samma. SFI är som arbete. Ni går hem, vilar lite, äter. Sen är det studera. Eftersom ni studerar. Elever som studerar mycket går framåt bra här på SFI. Alltså det är det. Jag kan inte lära er någonting. Förstår ni? Jag kan inte lära dig. Jag kan inte lära dig. Jag kan bara peka och säga gör det. Gör det. Men du går hem och lär dig. Eller hur? Yourself. Va? Yourself. Ja, precis. Det är det. Yourself. Jag kan inte lära. I cannot teach you anything. Ja, tyvärr. Det är så. Jag bara guidar, I'm like a guide. Precis, precis, men ni måste gå och springa. Här.
Här finns, som ni vet, information, eller hur? Och här står, du kan öva, skriva, höra, klicka på mappen här nere. Och då får man titta på mer. Här finns för att öva, skriva. Mm, vi tittar på skriva lite först, du kommer höra. Och för elever som ska träna brev, berätta, finns mycket information här, eller hur? Här finns lektion om hur man skriver brev, exempeltext, övningar. Här finns ju exempel på brev, exempel på brev. Om du vill träna hemma kan ni få papper från mig, eller hur? Och här finns också grammatik. All grammatik för kurs 2C finns där. Oj. Så här finns för öva, skriva. Då kan ni alltid klick på mappen skriva. Den ligger så ni hittar där. Här är om ni vill höra, öva höra, Ali och Eva. Här är höra nyheter. Jag tänker att nästa vecka och veckan efter är intressant att lyssna på nyheter. Varför? Om två veckor ska alla som bor i Sverige rösta. Det är val. Det är mycket information om valet. Ni kan lyssna på tv-nyheter på lätt svenska, på radio på lätt svenska och tidningen 8 sidor. Det kan ni också lyssna. Ja, det är viktigt. Alltså, jag tycker det är viktigt. Det är ingen fara. Vi ska också tillsammans prata om valet. Kanske om efter 2 veckor. Vi ska prata om partier, nu vet, socialdemokrater, moderater, liberaler. Lite också. Mm-hmm. Vill du eller nej? Jag kan inte rösta. Nej, du kan inte rösta. Men det är viktigt att man förstår lite om systemet. För nästa val, efter 4 år, kan många av er rösta i kommun och landsting. Några kanske också riksdag. Eller hur? Men här finns också annan information, inte bara politik, mycket annat. TV-nyheter på lätt svenska, 5 minuter varje dag. Och radio, ungefär 5 minuter varje dag. Ni tränar. Se om ni kan förstå. Kan se om vi kan, vad vi får fram för någonting här. Aj. Som sökt uppehållstillstånd för att studera väntar på besked. Under tiden får många av dem inte gå på gymnasiet, men det beror på var de bor. Det handlar om de ungdomar som skulle få en ny chans att stanna i Sverige med den nya gymnasielagen. Alltså, några ord är ju svåra, eller hur? Men de talar sakta. Och det finns flera olika nyheter, va? Här är om Moderaternas partiledare. Här handlar om politik. Radioprogrammet P1 Morgon intervjuar alla partiledare inför valet. Idag är det Moderaternas partiledare Ulf Kristersson. Moderaterna är det näst största partiet i riksdagen. Socialdemokraterna är störst. Kan ni förstå? Vad betyder störst? Mest stor. Störst. Stor, större, störst. Ah, bra. Mest stor.
Biggest, ja. Precis, biggest. Socialt störst. Socialdemokraterna är störst. Nu. Moderat är samma... Näst störst, nummer två. Andra eller tredje, det är lite olika kan man säga. Titta nu på din dator eller mobil. Titta på nyheter lite. Testa på dator, okej? Okay? Förstår ni? Start for sure.